Vi på Norma är stolta över att erbjuda världens förnämsta och mest omfångsrika program inom civilt skytte. Detta är resultatet av forskning och utveckling samt erfarenhetsutbyte med användare över hela världen. Varje patron inrymmer över 100 år av anställdas hantverksskicklighet och industriell tradition. Norma idag är en modern tillverkare av kvalitetsammunition och vi är stolta över att kunna blanda den absolut senaste tekniken med traditionellt hantverk. Samtliga av de 23 miljoner patroner i ungefär 70 kalibrar som lämnar fabriken i Åmotsfors varje år har genomgått grundliga tester och är bokstavligt talat laddade med kvalitet. Norma garanterar dig säkerhet, precision och stor valmöjlighet när du funderar över vilken ammunition du ska välja, oavsett kaliber. När du laddar med Norma ammunition kan du vara säker på att den kula som du har i loppet ger dig bra precision, snabb expansion, stor uppsvampning, extrem jämnhet och hög restvikt. Våra patroner Alaska, Vulcan och Oryx är numera begrepp för alla jägare världen över. För att hitta rätt ammunition för alla typer av jakt så samarbetar vi på Norma med jägare och tillverkare i hela världen.